vet inte riktigt hur vi kommer upp på det, men vi kanske ska gå... Var det fören? Fören borde vara dit, va? Eller? Fören är fram till båten. Ja, men är det dit eller dit? Då får vi ta det kör oss. Har ni något mer planerat i sommar då? Har du något mer planerat på din semester nu när du är ledig? Ja, vi är över 10 knop. Som du vill göra? 10,2. Jag ska åka till Mallis på söndag. Inte nu på söndag, nästa söndag. Så du ska åka till Mallis? Mm. Fast bara 4 dagar. Bara 4 dagar. Överraska en kompis som fyller 50. Överraska en polare som fyller 50. Grattis. Han vet inte om att vi kommer, så vi ska sitta i hotellfoajén. Vi ska sitta och vänta på honom i hotellfoajén. Thank you.
hastighetsbegränsning.